och mänskliga rättigheter. Och vi ska hålla på i 20 minuter. Och vi har Björn Lind här som moderator, som är kommunikationschef på Olof Palme Center. Hur många kommer det vara? Det kommer vara ett helt gäng här på scenen. Det ska tolkas också. Du tar över här lite. Tack så mycket. Här, Björn, varsågod. Tack. Tack så mycket. Och fler mickar. Ja, vi kör väl igång med en gång. Välkomna hit, så mycket folk som är intresserade av det här ämnet. Lot of people here. Så. Vi kommer att ha en liten speciell variant här. Vi kommer att köra från svenska till franska med översättning. Så med mig här så har jag Dr. Abdulkarim Lahiji och tolken Sofie Grogan som ska hjälpa till. Ni som har tittat så har ni sett att det fanns också en tredje person som var utannonserad, men vi gjorde en ändring i sista stund och sa när det bara är ett så kort seminarium och dessutom tolkning så är det bättre att vi bara kör med det här. Därför att ni kommer att märka att Abdulkarim Lahiji har god kunskap om det ämne vi ska prata om. Jag vill bara kort säga så här att vi från Olof Palmes internationella center, det är ju vi som står som projektsamordnare för hela det här globala torget. Och en idé som vi har fört in i det här bokmässeriet här, det är att ta en del av bokmässan ut ifrån de här lokalerna och ut till de människor som normalt kanske inte träffar på bokmässan. Så att just nu drar det igång ett seminarium på Hammarkullens Folkets hus. Igår så var Abdulkarim Lahiji på Folkets hus här. Då var det ett betydligt längre seminarium. Och jag kunde med egna ögon se att bland den iranska diasporan så är Dr. Abdulkarim Lahiji ett väldigt tungt och respekterat namn. Så låt oss raskt gå på ämnet demokrati och mänskliga rättigheter i Iran. Dr. Lahiji, alltså Iran, ja, vi vet väl alla som sitter här att det finns problem, men det är ju också ett land där man har val och så. Är det verkligen en diktatur eller vad ska vi kalla Iran egentligen? Bonjour, good morning, salam. Vraiment, je suis désolé de ne pas pouvoir parler dans votre langue, le suédois. Hej allihopa, jag ber om ursäkt för att jag inte kan tala i ert språk, det svenska språket. Tout à l'heure, un ami me disait que apparemment le courant passe mieux entre moi et les femmes, mais quand même, c'est pas moi qui a choisi une interprète femme, mais je suis très content que Sophie se trouve à nos côtés. En vän till mig sa att jag har en god kontakt med kvinnor och det är inte jag som har valt att ha en kvinnlig tolk, men jag är glad att Sofie är här vid min sida. Bon, le sujet de cette petite conférence est la démocratie en manière, d'une manière générale, avec évidemment en rapport avec les droits de l'homme et d'une manière particulière sur l'Iran. Och seminariets ämne är ju mänskliga rättigheter i synnerhet i Iran. Actuellement dans les médias, dans les conférences, dans la presse, outre la version classique démocratie représentative, démocratie parlementaire, récemment vous entendez souvent aussi le terme démocratie participative. Vi pratar mycket i medierna och i olika konferenser om den parlamentariska demokrati versus
den representativa, men på sistone har man pratat om participativa demokratin. Je commence par la démocratie évidemment parlementaire, la démocratie représentative, mais quand même je fais ma définition. Pour moi, cette démocratie, la démocratie parlementaire, s'oppose à la fois le respect de la volonté du peuple et celui de l'état de droit. Och min definition av den demokratiska, den parlamentariska demokratin är att den är att det är fokus på folkets vilja och respekt för folkets vilja. L'état de droit, ça veut dire un système, un régime politique dans lequel, évidemment, la loi fondamentale prévoit l'ensemble des droits et libertés fondamentales. Och rättsstaten, det är en regim som försvarar allas rättigheter, allas fundamentala rättigheter. Et comment, en fait, quelle est la procédure pour que ce régime soit établi et d'une manière continue fonctionne? Och vad är villkoren för att en sådan regim ska fungera? C'est l'article 21 de Déclaration universelle des droits de l'homme. Och den finner man i artikel 21 av FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna. Toute personne a le droit de prendre part à la direction des affaires publiques de son pays, soit directement, soit par l'intermédiaire des représentants librement choisis. J'insiste sur ce mot, librement choisis. Och att varje person har rätt att delta i sitt lands allmänna villkoren direkt eller genom att välja något på ett frihetligt sätt. Par la suite, toute personne a le droit à accéder, écoutez bien, surtout les Iraniens, dans des conditions d'égalité aux fonctions publiques de son pays. Och varje person har rätt, och då ska ni verkligen lyssna, ni iranier, alla personer har rätt att få tillgång till de offentliga ämbeten i sitt land. Och om vi går då in på, nu säger du de allmänna principerna, men om vi går rakt in på läget i Iran idag, hur ser det ut? Maintenant, vous parlez des termes généraux, des principes généraux, mais si vous parlez en particulier de l'Iran, comment c'est en Iran aujourd'hui? C'était très très important pour voir d'abord le principe, après faire une comparaison avec ce qui se passe en Iran. Och det var väldigt viktigt att prata om principerna, och nu ska jag jämföra med hur det är idag i Iran. Ça veut dire le système démocratique, c'est un système dans lequel tous les citoyens, hommes, femmes, sont égaux en droit. Ett demokratiskt system, det är ett system där alla medborgare, män och kvinnor, har lika rättigheter. Il n'y a pas de privilèges. Och det finns inga privilegier. Le système iranien, évidemment, n'est pas un État moderne. En fait, c'est une oligarchie dans laquelle le clergé est considéré quand même la classe supérieure, ça veut dire la classe privilégiée. Och den iranska systemen är inte ett modernt system, det är ett oligariskt system där kyrkan, eller motsvarande kyrkan, har privilegier. C'est un système dans lequel ils ont fusionné d'une manière frauduleuse le droit humain et le droit divin. Ja. Man har blandat ihop på ett sätt som man inte får göra, den mänskliga rätten och den gudomliga rätten. C'est un système dans lequel vous avez les institutions d'un État moderne, ça veut dire le pouvoir législatif, le pouvoir judiciaire et le pouvoir exécutif. Man har blandat ihop saker som är de myndigheterna som tillhör till ett modern stat. Mais en fait, ces droits sont sous la domination d'un guide qui est le titre en fait d'un membre de clergé
qui domine ces instances de l'État iranien. Och det har man blandat ihop med den högsta religiösa ledaren som styr de där myndigheterna. Par exemple, le Parlement. D'abord, les élections ne sont pas libres. Och vad gäller parlamentet, vi har inga fria val. Il y a un groupe de 6 mollahs qui contrôlent les élections. Det finns en grupp på 6 mollar som styr valen. Tout d'abord, les candidats doivent être ceux qui sont parmi les partisans du système politique. Och kandidaterna får bara vara folk som tillhör det här politiska Ça systemet. veut dire l'opposition au sens exact du terme n'a aucune marge de manœuvre. Det vi kallar opposition har inga rättigheter alls, inga möjligheter att göra något. Mais ce n'est pas encore suffisant parce que les candidats partisans du système doivent être sélectionnés par ce groupe de 6 mollahs nommés par le guide supérieur. Och kandidaterna som tillhör systemet är valda också av den här gruppen av 6 mollar. Det är de som väljer kandidaterna. Et à ce moment-là, dès que la liste des candidats est approuvée par ce groupe de 6 mollahs, à ce moment-là, le peuple iranien est appelé aux élections. Så när den här gruppen av 6 mollar har godkänt listan på kandidaterna, då kan det iranska folket gå till val. Encore, le pouvoir de ce soi-disant parlement est limité de cette façon que si ils votent une loi et si le groupe de 6 mollahs considère que cette loi n'est pas conforme à la charia, ils ont un droit de veto. Och parlamentets makt är begränsat i och med att även om parlamentet röstar fram en lag måste ändå den här gruppen på 6 mollar godkänna det och se till att den passar sharia-lagen. Ça veut dire que la loi votée par le Parlement, ce Parlement entre guillemets, censurée par 4 mollahs, parce que c'est par majorité, ce n'est pas par l'unanimité, est considérée nulle et non avenue. Så en lag, även om parlamentet, den så kallade parlamentet har röstat fram det, kan ändå censureras av de där mollar och då krävs det att det är 4 av dem som röstar mot lagen. En ce qui concerne le pouvoir exécutif, évidemment, 90% du pouvoir exécutif est entre les mains du guide suprême, mais pas le président de la République. Och 90% av makten är i den Guide suprême. den Le grand mollah. stora ledaren, säger man, eller? Ja, den stora ledarens händer. Par exemple, il contrôle l'armée, la milice, les passe-d'arrang, la radio-télévision. Déjà, Ja, han styr över armé, polisen, medierna, radio och television. il nomme un mollah comme le chef et le responsable du pouvoir judiciaire. Och han väljer också en molla som styr över rättssystemet. Et par conséquent, cette justice aussi dirigée par un mollah a le rôle principal d'éliminer les opposants politiques. Så rättssystemet styrs såklart av en molla och hans jobb är att se till att det inte finns någon opposition alls. Par conséquent, en dépit de sa nomination, ce n'est pas une république, c'est une oligarchie religieuse cléricale. Så det är ingen republik, det är en oligarkisk religiös stat. Vi skulle kunna lyssna på dig i timmar, men tyvärr har vi ju väldigt kort tid på oss. Men någonting som man ofta diskuterar eller har pratat om i Sverige, det är ju kvinnors situation i Iran. Kan du inte också ur mänskliga rättighets- och demokratiperspektiv säga någonting om kvinnornas situation? Évidemment, l'égalité en droit n'existe pas dans la constitution iranienne. Det finns ingen jämställdhet i den iranska konstitutionen. L'égalité en droit est, si vous voulez, est conditionnée par sa
sa régularisation ou sa conformité avec la charia. Och jämställdheten är helt ställd i relation till sharia. Et vous savez bien que dans la charia musulmane, dans la religion musulmane, les droits de la femme n'est pas égaux aux droits de l'homme. Och som ni vet i sharian, i den muslimska religionen, är kvinnors rättigheter inte lika männens rättigheter. Non seulement les postes gouvernementaux sont entre les membres de clergé, à la tête du pouvoir exécutif et judiciaire, Så det är de religiösa ledarna som styr alla myndigheter. même en droit civil, les femmes n'ont pas les mêmes droits que les hommes. Och även när det gäller rättssystemen har inte kvinnor samma rättigheter som män. Et par conséquent, il n'y a aucune égalité de droits, ni sur le plan politique, ni sur le plan civil. Det finns varken politisk eller civil jämställdhet i Iran. En plus, le régime iranien a une politique misogyne à l'égard des femmes, parce que les femmes ne sont même pas libres pour choisir leur présentation dans la société. Et c'est dans ce contexte que le hijab est obligé aux femmes iraniennes. Qu'est-ce que vous voulez dire qu'ils ne peuvent pas représenter Ils peuvent pas choisir Ça veut dire le choisir représentant? Oui, Oui, comment comment- elles sortent. Ja. Och den iranska regimen är en sån kvinnohatande regim, så den tillåter inte ens kvinnor att visa sig som de vill, och de är tvungna att bära hijaben. Il y a, l'année dernière, 2-3 jeunes femmes iraniennes, dans la rue, ils ont enlevé leur foulard. Och förra året var det 2-3 kvinnor, iranska kvinnor, som på gatan tog av sig sin Sans slöja, dire un seul mot, rien du tout. och de sa inte ett enda ord, Elles ont été arrêtées, och de blev tillfångatagna elles ont été traduites devant un tribunal révolutionnaire. och fick gå till den revolutionära domstolen. Ma collègue, mon ami Nasrin Sotoudeh s'est portée candidat en tant qu'avocate pour défendre ces femmes. Är son namn? Nasrin Nasrin Sotoudeh. Sotoudeh. Och min kollega Nasrin Sotoudeh ville frivilligt representera de där kvinnorna. Ces 3 femmes ont été condamnées chacune à 2 ans de prison. Och varje kvinna, de där kvinnorna blev dömda till 2 ans, 2 ans. 2 års fängelse. Par contre, l'avocate, Nasrin Sotoudeh, a été condamnée à 12 ans de prison. Och advokaten Nasrin Sotoudeh, hon blev dömd till 12 års fängelse. Elle a été condamnée n'est pas pour ne pas porter le foulard, le hijab islamique. Elle a été condamnée sur l'inculpation de incitation à la débauche. Hon blev inte dömd för att hon hade tagit av sig slöjan. Hon blev dömd för att hon hade uppmuntrat till uppror. Dr. Lahiji, det återstår 1 minut av vår tid. Säg någonting hoppfullt. Finns det hopp? Var... Malgré toutes ces politiques répressives, la société civile iranienne est très très vivante et très dynamique. Ja, trots allt detta är det civila samhället i Iran väldigt dynamiskt. 80% des gens de la population de 80 millions est en dessous de 20 ans. Och 80% 30 ans. av, 80% av befolkningen är under 30 år. La jeunesse iranienne est très très active, surtout en ce qui concerne les droits socio-économiques. Och den iranska ungdomen är väldigt aktiv och väldigt mån om om de samhällsrättigheterna. S'il y a une issue pour l'avenir de l'Iran, c'est grâce aux femmes iraniennes. Och ska det bli en hopp i framtiden för Iran, är det kvinnorna som ska stå för det. Det finns hopp alltså. Stort tack Dr. Lahiji och stort tack Sofie Grogan.